Hej! Efter att ha sett den otvättade munkens video där han ännu en gång klantar till det på kommunens whiteboardtavla och skulle försöka förklara ställningen mellan trollen och Micke 2024, så känner jag att det är dags att bryta in. Micke tar vinster som inte är hans och glömmer en massa saker. Detta är inte Autism Olympics, där vi rullar boll i hörn och förlorar 100 meter skolios sprint. För det första så börjar vi året med att Muta Hackers infektera alla Mickes enheter, inklusive Kajsa. Muta Hackers lyckades även att bryta all munkens kontakt med tjejerna under en vecka. Nummer 3 Munken har fått köpa nya hårddiskar och program för att försöka bli av med Muta Hackers. Nummer 4 Anna.l har trollat honom i alla år. Nummer 5 Karin Hotler har dumpat och trollat honom. Nummer 6 Trollen har förstört hans Youtubes kanaler. Nummer 7 Hela munkens MDT är infiltrerad av troll. Nummer 8 Munken har tappat matkulturen och besinningen flertalet gånger under 2024. Sist men inte minst, nummer 9. Munken kommer inte vinna Vargfots SDT. Så för att summera det hela. Munken hade inte mycket rätt när han gjorde sin uträkning. Ska vi summera allt så är det nio vinster till leveratörskompaniet. Och Munken har precis som vanligt aldrig vunnit något. Jag vill påminna er alla, inklusive Munken, att vi inte ens är två hela månader in i 2024. Det var allt jag hade att säga. Tack för att ni lyssnat!